Ja, jag blir tvungen att avbryta det här. Det blev lite långt förra genomgången, så att det här är del 3 till och med av medeltiden. I bakgrunden har jag ett danskt band som spelar lite medeltida musik. Och man kan föreställa sig att det var många sällskap som gick runt och spelade musik på medeltiden. Och kanske spelade de också för Birger Jarl. En stenhård maktmänniska på väg från Bjällbo till makten i Stockholm. Sverige på den här tiden är ju ett väldigt centraliserat samhälle. Vi känner till igen det på det sättet som utifrån vårt perspektiv idag då, när vi har riksdag, regering och allt det här. Här har vi ett vikingasamhälle i stora drag när Birger Jarl kommer in på scenen på 1200-talet. Det är tingsplatser och landskapslagar. Katolska kyrkan finns över hela Sverige, men det är inte 100% välorganiserat än, utan fortfarande lokalt, i huvudsak lokalt organiserat, vad jag förstår. Det finns ingen regering, ingen riksdag, inget sånt stort liksom landsomfattande. Fast Sverige till vissa delar kanske är enat då, att vi har Götaland och Svealand som lite samarbetar då, under en kung. Men Birger Jarl, han verkar ha, och han kommer aldrig själv bli kung, men han kommer ju regera via sin son och vara en medhjälpare till kungar och i praktiken den verkliga regenten. Han har en vision om en centraliserad svensk stat som de andra i Europa då. Och det kommer han genomföra med väldigt hårda nypor, precis som sedermera även Gustav Vasa kommer vara de hårda nypornas man från Bjällbo till Stockholm. Jag ska försöka ta det här snabbt. Han gifte sig med kungen Erik Erikssons syster rakt in i kungafamiljen alltså. Får viktiga uppdrag av kungen. Gör succé genom sin goda bildning. Han har korståg till Finland. Kristnar finnar och strider mot ryssar och lär sig att leda i strid. Besegrad motståndare i Sverige. Slaget vid Sparsätra handlar om rätten att ta upp skatt för den som är kung i Sverige då. Och att ta upp skatt är viktigt för att få pengar till att skapa de här i institutionerna och organisationerna som centralt behövs då. Och kungen behöver dem för att bli en riktig kung och kunna samla makt kring sig. Birger blir jarl, kallar sig Magnusson i efternamn. Se till att sin egen son Valdemar blir kung efter Erik Eriksson. Och slaget vid Herrevadsbro, ett annat, Birger jarl är med i flera slag, men de här två, Sparsätra och Herrevadsbro, är viktigast. Där är det så att förlorande vid förra slaget, Sparsätra, tar den danske kungen till hjälp mot Birger. Och då blir det här slaget då, Herrevadsbro. Men Birger besegrar motståndarna, fast danskarna är med då, och låter halshugga de svenska motståndsmännen. På det sättet får han nu full kontroll över Sverige. De storfamiljer som motsatte sig ett centraliserat Sverige och ville behålla sin regionala makt. Vågar nu, de är antingen döda eller deras familjer vågar inte göra något motstånd längre. Så, Birger Jarl har full kontroll och välkomnar tyska handelsmän. Och för att få igång det man skulle kunna kalla det lite efterblivna landet Sverige. Och Stockholm blir huvudstad 1252.
Och det blir Jarl som grundar den här staden. Som då ligger mitt i Sverige. Och han låter befästa städer. Starta upp den här skatteindrivningen som var så kontroversiell. Han inför fridslagar. Det betyder kvinnofrid, tingsfrid. Att man kan gå till tinget och betraktas som oskyldig tills man blir fälld. Då. Tinget motsvarar ju en domstol. Då. Hemfrid, kyrkofrid, att man inte ska kunna döda någon i kyrkan. Och det här Dick Harrison pratar om att Sverige är ett laglöst gangstersamhälle då. Går till att bli ett lagstyrt samhälle då. Det kanske är, ja, vad ska jag säga, men lite dramatiskt uttryckt i alla fall. Sverige skapas på 1200-talet och stormännen i Småland och Värmland vill också vara med i Birger Jarls projekt Sverige. Lag och ordning uppskattas förstås. Och de som bidrar med riddare till kungen befrias från skatt och kallas då frälsta från det. Räddade från skatten, frälsemän. Ja, ni ser bytet där då. Vanligt folk ser till att lagar följs. Gynnar även dem. Alla gynnas av att lagar och avtal hålls. Inte minst handel. Vägar byggs. Slaveriet avskaffas. Men i Sverige då, så småningom kommer ju svenskar också ge sig in i den internationella slavhandeln. Och utanför Sverige kommer man acceptera slavar då. Louis de Geer, som Norrköpingssonen, kommer ju, ja, han var ju holländare från början, men Norrköpingssonen i alla fall, han kommer ju tjäna mycket pengar på detta. Birger Jarl begravs i Varnhems klosterkyrka. Men på bilden, ja, och då ser ni den på bilden här, Varnhems klosterkyrka mitt i Västergötland utanför Skara Sommarland. Och här ser vi Birger Jarls fejkgrav i Stockholm då. Han är ju Stockholms grundare. Och man kan ju tro att det, men det att han ligger där, men det gör han inte. Och en liten kort grej där då, att Varnhems klosterkyrka, där ligger fler svenska tidiga kungar då. Så att ibland pratar man ju, var finns Sveriges vacka? Och en del, ja. Och så finns det något som heter Västgöta skolan och sånt där. Och då, det är väl de som kanske lite har vunnit då, att Sverige blir till någonstans i Västergötland på något sätt. Sverige blir ett rike, tema 4. Vi fortsätter tiden mellan Birger Jarl och Gustav Vasa. Och det finns mycket att säga här, och då kanske jag hoppar över en del som jag känner att det inte borde ha gjort. Men en sak är ju viktig här. Drottning Margareta den första av Danmark erövrar Sverige 1389. Och jag har en liten känsla av att just Danmark-Sverige här är en faktor som gör att Birger Jarl känner att vi måste rusta upp Sverige och göra det starkare för att inte bli helt överkörd av danskarna då. Men det blir vi ändå. Hon kallas konung Margareta, och det är flera, även svenska, hon blir ju kung över Sverige också då, men ja, det låter ju konstigt då att en drottning blir en kung, men eftersom en regerande drottning så är hon kung, hon kröns till kung, och det kommer också i svenska kvinnor att göra, krönas till kungar då, för de är inte kungagemåler så att säga, de är inte drottningar som sitter vid sidan av makten, utan de regerar. Alltså kungar. Och på bilderna ser ni här konung Margareta. Hon är med och startar upp det som kallas Kalmarunionen 1397 och ända fram till 1523, alltså drygt 100 år. En nordisk union mellan Danmark inklusive Norge och Sverige inklusive Finland. Och danskarna driver detta i opposition mot Hansan och tyskarnas inflytande. Och den är ju väldigt stor. Här är unionen. Grönland, Island, Norge, Danmark, Sverige, Finland.
Men svenskar tjänar pengar på att handla med Hansan. Och särskilt i Bergslagen när man bryter järn och koppar. Man tycker inte om Kalmar Unionen. Bad for business. Och dessutom så stormän i Sverige, de kanske vill vara lite mer självständiga gentemot danskarna och inte är så supersugna att ta upp skatt för deras räkning. Kalmar Unionen tar slut efter händelserna som börjar med Stockholms blodbad 1520. Och det är då den danske kungen Christian den andra kröner sig då till kung även över Sverige. Så här ser han ut. Han kallas ju i Sverige Christian Tyrann för vad han kommer göra vid Stockholms blodbad. Han låter avrätta 100 personer för kätteri. Alltså att man har gjort någonting fel i förhållande till religionen. Att man varit okristen eller på ett eller annat sätt. Men det här är ju fake. En ful rättegång. Och egentligen är de här personerna som avrättas motståndare till unionen med Danmark. Och här får katolska kyrkans präster. Här hjälper de kungen. Den danske kungen med den här fulgrejen då. Och kanske växte ett motstånd mot katolska kyrkan hos Gustav Vasa. Eftersom hans pappa, två morbröder, andra släktingar, systrar, mor och mormor blir satta i fängelse. Men de avrättade alltså pappan och morbröderna. På grund av att det här en rättegång som handlar om kätteri. Så enligt katolsk lag så kommer alla hans gods och gårdar bli indragna. Det pratar vi om mer nästa gång. Gustav Vasa planerar upprättelse och kanske hämnd. Han kommer inte ge vika mot dansken. Inte heller mot katolska kyrkan som han nu känner har bidragit till hans släkts olycka. Och vi tar upp det här i nästa epok. Tidmodern tid som innehåller renässans och upplysning. Men det blir en genomgång där. Medeltida vetenskap. Ja, på bilden ser vi vadå? Jo, en plog och boskap som driver den. Ni ser att det är hjul på plogen. Och det är väl en grej då. Hjulplogen utvecklas. Och längst fram är det en järn ägg pinne och sen så ska det vara en vändgrej här då som vänder jorden så det blir sån här fåror då, och det är en grej. Innan kanske man bara hade pinnen då, och det kan kallas order, och då får man ju krafsa och hålla på liksom. Det blir ju inte så bra, men den här grejen som vänder jorden gör att man blir av med ogräset uppe på ytan och så får man en fin färsk yta att kunna så i. Och det här gör att man kan bruka mer mark. Tyngre mark kan man använda tack vare hjulen och hela konstruktionen, och det blir mycket mer effektivt. Man får större skördar. Väderkvarnar ersätter det dryga arbetet att mala för hand. Vattenkraft kan man använda på olika sätt, men också för malning. Kyrkor och kloster fungerar som centrum för utbildning både för män och kvinnor. Böcker kopieras, kunskap om medicinalväxter utvecklas. Man kan hjälpa människor med de här medicinalväxterna då, och lasarett upprättas och andra sådana saker då som människor har glädje av. Man utvecklar också jordbruket inom klosterväsendet. Universiteten startar. 1088 öppnas universitetet i Bologna, Italien. Där räknar man som det första universitetet, självständigt från kyrkan och kungar. Paris kommer senare, 1150, Oxford 1167. Och i Uppsala är Nordens första universitet, grundat 1477, i 400 år efter det här. Men redan 1438 kunde man ta en filosofiekandidat i Lunds franciskanerkonvent. Men reformationen kommer innebära ett brott med katolska kyrkan, och det kommer också krångla till det, för att Uppsala universitet
starkt knutet ändå till kyrkan. Så universiteten är visserligen självständiga från kyrkan, men de som jobbar där är många gånger utbildade i katolska kyrkan eller är präster. Så kopplingen till katolska kyrkan är väldigt stark. Och ska man plugga internationellt så kommer man också i kontakt med katolska kyrkan. Men är man protestant, som Gustav Vasa vill att man ska vara, då blir det krångel. Uppsala universitet kommer ju starta sen efter några år. Drygt 20 år så kommer det starta upp igen. Och här på bilden ser vi Bologna i Italien. Boktryckarkonsten utvecklas. Från början så snider man en hel spegelvänd sida av boksidor. En hel sida alltså. Och så får man krafsa ut allt som ska vara på den här boksidan. Alla tecken, allting. Bild om man vill ha det. Men Johan Gutenberg gör den här fantastiska förbättringen. Att han återanvänder bokstäverna och knäpper ihop dem i ramar. Liksom, pusslar ihop det där. Så man inte behöver snida om allting för varje boksida. Och det här blir väldigt rationellt. Och snabbt går det att plocka ihop en boksida jämfört med förr. Och här är någon slags illustration som dyker upp när man googlar på Johan Gutenberg. Pappret är ju en viktig grej också, för man vill ju trycka på någonting. Och tidigare har man använt i Norden mycket pergament som är skinn helt enkelt. Som man gör böcker utav. Och sen skriver för det mesta kopierar för hand och böcker. Pappret kommer till Europa på 1000-talet av araberna i Spanien. På 1100-talet börjar det få spridning in i Europa. Jag tror Frankrike är först där. Men på 1200-talet finns det faktiskt ett pappersbruk i universitetsstaden Bologna. Och i Norden även några hundra år senare. Det första pappret som finns här är från 1345. Det är en skuldfodran mot biskopen i Västerås. Och det här pappret finns kvar ett par sidor. Något som också utvecklades under medeltiden och sagt mot slutet är skeppsbyggnad, kartor och navigation. Som senare Columbus kommer använda när han upptäcker Amerika 1492. Medeltida krig och försvar. Medeltidens krigare var ju framför andra riddaren som vi ser på bilden här. Och som här på den här bilden blir dubbad. Krigaren blir dubbad till riddare. Mot riddare kämpar fotsoldater med hillebarder, långbågar och armborst. Här har vi en hillebard. Långbågar är ju som det låter långa pilbågar. Och det använder man i England. Armborst är ju den här blandningen mellan så att säga pistol och pilbåge. Slaget vid Azincourt. Får rätta till det där. 1415 i norra Frankrike mot England innebär slutet för riddarna. 1415 är slutet mot medeltiden. Man kommer ha en militär utveckling ganska stark och det. Den första delen är att man har pansarbrytande pilspetsar då, som man skjuter i hål på de här riddarna som är plåtbeklädda som skydd. Och de är ju riktiga pansarvagnar tillsammans med sin häst som också kan vara pansarbeklädd som kan rida rakt in genom soldater liksom, och mosa alla på sin väg. Men när man då skjuter iväg ett pilregn med pansarbrytande långbågar som faller ner av de här riddarna och då dör både riddare och hästar liksom. Och det sägs att himlen kan bli mörk när de här pilarna faller in, för man arrangerar det så att de skjuter in sådana här pilregn i vågor liksom. Mängder med bågskyttar, kanske tusen bågskyttar som skjuter samtidigt och så faller in över de här riddarna vid Azincourt och det klarar man inte. Borgarna som man bygger under medeltiden här är lite borgtyper och ni kan googla och titta på den här länken, får ni titta lite mer om borgar och sådär, särskilt då i Norden. Att de kan se lite olika ut.
Borgarna som man bygger minskar i betydelse när kanonerna kan skjuta sönder murarna, och turnerspel blir en sport bland adeln i Europa, men den militära betydelsen är borta. Sista bilden. Medeltiden, vad handlar det egentligen om? Ja, det var väl lite att jag ville kanske säga då att det här med feudalismen är inget som har hänt i Sverige egentligen i så stor utsträckning. Utan en europeisk företeelse. Och sen att medeltiden var mellan 500 och 1500 i europeisk epokindelning. Och i svensk, när vi räknar med vikingatiden, så gör vi den här medeltiden lite mer kompakt, 1050-1500. Och vi har rört oss hela tiden i Europa. Kanske mer Västeuropa dessutom. Och att det var en lång period, 1000 år, eller åtminstone 500 år ungefär, i Norden. Och de flesta har levt som bönder. Katolska kyrkan har ersatt romarriket som en slags som skatteupptagare och som en slags sammanhållande makt. Men en fristående makt som verkligen styrs från Rom och är oftast självständig i förhållande till kungarna. Och att den här självständigheten då kommer ifrågasättas av många kungar. Inte minst Gustav Vasa. Och att Gustav Vasa vill åt de egendomar som katolska kyrkan samlar på sig från år till år, genom att många människor för sin själs frälsning låter kyrkan ärva sina gods och gårdar liksom. Och då samlar kyrkan med tiden på sig väldigt mycket egendom. Som Gustav Vasa tar hand om sig. Precis som katolska kyrkan och danska kungen konspirerar kring hans egendomar. I samband med Stockholms blodbad. Ja, och Sverige blev till under medeltiden, från att ha varit ett vikingasamhälle med olika landsdelar, så samlas man kring en kung och ett rike. Och det var väl det hela då. Så kanske vi ska gå ut med lite musik.